ni, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Skugga. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med sin skugga idag. Flopp! Ja? Vet du vad? Min skugga vill leka med mig. Jaha. Där. Oj. Han försvann. Försvann? Vart då? Jag ska hitta honom. Okej. Okay. Aha! Jag har hittat honom. Aha. Oj, nu försvann han igen. Ska vi leta reda på honom tillsammans? Ja, nu har jag dig. Låt honom inte komma undan. Titta, Flopp. Där är min skugga. Och där är din. Den härmar mig. Skuggor är väldigt bra på att härmas. Hejsan, lilla skugga. Inte så liten längre. Nu är min också lång. Min krymper. Jag är också helt krympt. Da. Da. Do. Do. Di. Di. Vi leker en annan lek. Gärna. Vi kan väl leka skuggkull. Ja. Är det du som är monstret? Ja. Då ska du jaga mig. Och hoppa på min skugga. Jag ska jaga din skugga. Du kan inte ta mig, skuggmonster. Här kommer jag. Dum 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 dum. Han kommer igen. Den är också borta ju. Solen kan inte se oss. Vi går dit. Där är den ju. Skuggmonstret kommer. Där fick jag dig. Nu är det jag som är skuggmonstret. Skuggmonstret kommer och tar mig. Akta dig, nu kommer jag. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Flopp, din skugga är borta. Det har du rätt i. Titta. Titta, Bing. Oj, vilket jättestort moln. Solen kan inte se oss med molnet där. Försvinn, dumma moln! Jag ska blåsa bort dig! Blås du också! Okej. Det verkar inte fungera. Det är fortfarande min tur att vara skuggmonster. Jag tror att det snart börjar regna, Bing. Kom nu, Bing. Vi går in. Nej, jag vill leka skuggmonster. Skynda dig. Gå in. Nej, jag vill inte gå in. Kom nu innan du blir genomblöt. Nej. Oj, vilket
ösregn. Men du, min skugga är kvar där ute. Och nu blir den ju alldeles kall och våt. Din skugga håller sig alltid nära dig, Bing. Så den kan inte vara ute om du är inne. Var är den? Ja, om vi vill hitta honom måste ljuset kunna se dig. Jaha. Ah. Aha, min ficklampa. Japp, det finns massor av ljus i den. Titta, Flopp. Din skugga, den är bakom dig. God dag igen, skuggan. Var är min skugga någonstans? Här, vi ser efter. Jag vill hitta honom. Okej. Okay. Skuggan, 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 var är du? Skuggan. Bing. No, jag hittar honom inte. Här. Han är bakom dig. Min skugga är här! Precis! Nu när ljuset kan se dig så kan du se din skugga. Tjå hej! Tom, tom, tom! Tom, tom, tom! Det är jag som är skuggmonstret! Det var väl bra det, Bing! Jag flopp lite skuggkul. Och det var kul. Men när det var min tur att jaga kom det ett stort moln och det regnade. Så jag fick lämna min skugga i det våta. Och det gillade jag inte. Men flopp tog ficklampan och när ljuset kunde se mig hittade jag min skugga igen. Din skugga stannar hos dig vart du än går. Men om ljuset inte kan se dig kan inte skuggan komma fram och leka. Skuggor, de är någonting för Bing. Och nu ska jag jaga. Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, solen. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Statyleken. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker statyleken idag. Någon som är sugen på att leka en lek? Nästa gång, Sola. Idag är det Bings tur. Bing, ta kröma. Och jag letar. Jag vill leka statyleken. Okej. Okay. Ja, jag är superbra på statyleken. Ja! Ja! Ja, då blir det statyleken. Kommer alla ihåg hur den går till? Man dansar till musiken. Och när musiken slutar står man still som en staty. Ja! Ja! Och man får inte vingla, inte ens pyttelite. Och om man råkar vingla? Är man ute. Men sen blir man vingelspanare. Tills det bara finns en staty kvar. Och den som är kvar vinner leken! Precis! Ja, jag tänker inte vingla. Så jag kan vinna leken. Det kan bli du, Bing. Vi gör ett försök, så får vi se. Är du beredd med musiken, Flopp? Flopp! Den går inte att dansa till. Nej, inte dansa. Musiken! Pando, musiken slutade. Då får du sluta dansa, annars är du ute. Jaha, oj. Kan vi börja om? Bra idé. Och kom ihåg, koncentrera er. Och när musiken tystnar, stå still som en staty. Pando, musiken har börjat. Dansa.
är vingelspanare. Och jag spanar efter vingel. Oj, du är ute, Sola. Nu blir du också vingelspanare. Charlie fick mig att skratta. Han är också ute. Charlie kan ju aldrig sitta still. Det har du rätt i. Och jag älskar den här låten. Jag är en vingelspanare. Du vinglar, Kajsa, du är ute. Jag kunde inte sluta snurra. Nu är du också vingelspanare, Kajsa. Nu är det bara Bing och Pando kvar. Vi spanar efter vingel. Jag tror inte de kommer vingla. De är för bra på den här leken. Mer musik, tack, Flopp. Kommer att vingla. Bing, du vinglar hela du. Pando, du är den sista som står still som en staty. Joho! Bra gjort, allihopa. Ja! Jag vill ju vara sist kvar. Jag valde ju leken. Ja, och alla älskade den. Och jag var ju koncentrerad. Precis, du var duktig som koncentrerade dig så länge. Men jag ville stå still som en staty, så att jag kunde få vinna. Men nästa gång är det kanske du som vinner. Har du lust att försöka en gång till? Okej. Hihi. Nej, men hej, Charlie. Charlie vill leka han också. Precis. Bing, dansa med oss. Så hej. Den här gången ska jag stå still som en staty längst. Eller också blir det jag. Jag tänker inte vingla alls. Vi får väl se. Är du beredd med musiken, Flopp? Ja. Får jag starta? Ja, visst. Statyleken idag. Man får inte vingla när musiken stoppar. Jag är jättebra på att stå stilla som en staty. Men sen vinglade jag. Och då vann jag inte. Fast jag valde leken. Så då vill jag inte leka någon mer. Men alla andra fortsatte leka. Till och med Charlie. Och det var roligare än att sitta för mig själv. Så jag ville vara med igen. Man kan inte alltid vinna bara för att man väljer lek. Att leka statyleken, det är någonting för Bing. Vi leker i